this world it's hard to get it right. Trying to make your heart feel like a glove. What it needs is love, love, love. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Everybody, everybody wants to love. Och så det här är dörren till mitt nya rum. Okej, så det första man ser när man öppnar dörren till mitt rum är min säng. Så jag börjar med att ge en liten overview. Så här är dörren från insidan. Okej. Så om vi börjar vid dörren. Här har jag en liten tvätt på. Och den är faktiskt super super bra. Jag använder den jättemycket. Jag är väldigt lat av mig och jag orkar aldrig gå med tvätten. Så jag proppar den här helt full. Och sen när den är full så går jag med den till tvätten. Perfekt. Sen på sidan om min dörr till höger så har jag en krok. Där jag har en morgonrock. Så att den är från Gina Tricot. Och den är rosa och fluffig. Den är superskön att ha på vintern. Sen bredvid den så har jag två stycken helkroppsspeglar. Det är superbra att ha. Det håret och sådär. Till höger om speglarna så har jag min nya jättestora och härliga garderob. Längst upp där så har jag bara massa papper. Jag har massa gamla skolpapper och brev och brevpapper och gamla tidningar och lite sånt där. Så att de är intressanta, de tänker jag inte visa. Och när man öppnar upp båda dörrarna till min garderob så ser den ut så här. Så... Och där uppe har jag också nästan bara skolpapper, lite permar till skolan. I de där två påsarna har jag saker som jag ska byta bort till bloppisar och saker som jag ska ge bort till välgörenhet till myrorna och sådär. Det här är min nya hängsektion för alla mina kläder. Ah, det är så himla skönt att kunna hänga kläderna äntligen. Jag har ingen speciell ordning förutom att jag har plaggen som är kortast hit längst åt vänster och de som är längst åt höger. Därför att här har jag min nya lilla... låda för alla mina produkter som jag inte vet vad jag ska göra av. I princip innehåller den här lådan backup av allting. Så jag har redan en blonderingsspray framme som jag tycker om att använda. Men jag har den här som backup. Jag har redan en hudkräm som jag använder just nu. Men jag har den här också så jag har den som backup. Och lite inte så att varje gång jag ska smörja in min hudkräm så går jag till den här lådan. Utan det är backup-grejer. Den här påsen har jag allting som ni kommer få chans att vinna. Så att... den tänker jag inte visa vad det är i än. Och sen så har jag saker som jag inte använder. Som jag funderar på att sälja på Bloppis. Eller saker som jag funderar på att slänga. Om de inte går att sälja och sådär. I den första lådan så har jag linnen och tröjor som inte behöver hänga på den här sidan. Och byxor och kjolar som inte behöver hänga på den här sidan. Så jag har mest jeans. I lådan under har jag till vänster varmare tröjor, så lite tjockare tröjor som man kanske har lite mer på vintern och hösten. Sen har jag underkläder och underkläder, bandåtoppar, bikinis. Nu är de flesta på landet så den är ganska tom. Och sen tjocka luddiga strumpor till vintern i den lådan. Längst ner i den här garderoben är det en sko. Hyllorganisatörgrej. Det är nästan inga skor. De flesta av dem ni ser här är min syras. Några är mina, men de flesta är min stora systers. Och det är för att jag tycker inte om att ha högklackat. Jag tycker att jag blir så himla lång. Jag har några skor som liksom går att sätta på de här hållarna. För det går inte att ha kängor och sånt på såna här hållare. Så lät jag henne ha kvar dem. Och så satte jag i de av dem här som är mina. Sen till höger om garderoben så har jag en liten myshörna, så jag har en liten sackosäck och två små lyktor. De här lyktorna är ifrån indiska tror jag och de är super super fina tycker jag. När man har ljus i de här och tänder dem på vintern och sådär när det är mörkt så blir det jättemysigt och jag tycker jättemycket om att sitta och läsa en bok här eller något sånt. Till höger om min lilla mysplats så har jag en hylla som jag har ganska mycket grejer på. Längst upp så har jag en väska som jag fick av min storasyster i julklapp. Och också en bild på mig som hon har ritat. Jag är så himla stolt över henne för att hon ritar så himla bra. Så att jag har inga problem med att ha en bild på mig själv uppe i mitt rum. Sen här så har jag mina Victoria's Secret Body Splashes. De här ligger ute på min och min kompis Bloppis nu. Den heter Amhan Bloppis. Sen har jag som sagt några andra som jag funderar på att sälja. Men den här till exempel har jag använt ganska mycket av. Så det känns som att jag inte riktigt kommer kunna sälja den.
Sen under här så har jag mina parfymer. Den här så har jag Body Splashes och också en oöppnad parfym därför att den är oöppnad. Och sen har jag då två stycken Body Splashes från H&M och en från Hollister som luktar supergott. På hyllan under så har jag en bild på mig och min stora syster när vi åker båt och två stycken cupcakes och en liten smyckeshållare. I en av mina cupcakes så har jag armband och i den andra har jag stud earrings, så små örhängen. Och i den här lilla pluppasken så har jag ett halsband och en lapp som jag fick av min gammal mormor. På hyllan under så har jag lite böcker och i den här glasburken så har jag klockor. Och på hyllan längst ner så har jag min mintgröna väska från H&M. I hyllan så har jag mitt nattduksbord. På sidan av mitt nattduksbord så har jag en hårturban och två stycken sovmasker som man har för att det ska bli mörkt för ögonen när man sover. Mitt nattduksbord är rosa och kommer ifrån IKEA och i där så har jag bara mer skolböcker, lite ritblock i de där två och tråkiga saker, så jag tänker inte visa det. Ovanpå däremot så har jag en lampskärm från H&M och lampkjolen är också från H&M. En plastblomma från IKEA. Jag tror att krukan är från IKEA och Kleenex-näsdukar från, jag tror, ICA Maxi. Jag har också en till Body Splash. Jag har den här vid mitt nattduksbord för att jag läste någonstans att om man sprider den här på kudden varje gång, varje kväll innan man somnar, precis innan man somnar så sprider man lite av den här på kudden. Då kommer kroppen vänja sig vid att den här doften betyder att sova, så då till slut så kan man sprida den här och direkt bli sömnig och somna väldigt enkelt. Så att jag tänkte prova det, jag har bara använt den i några dagar än så länge, så vi får se om det funkar och i så fall så skriver jag det. Och sen ligger min lilla telefon här och laddar. Den här är då min säng. Det här, förutom en ljusfråsa längst bak som är från Lexington, kommer från H&M Home. Den lilla nallen har jag fått av min kompis. Den lilla broccolimannen är ifrån IKEA. Vilket är ifrån Lexington. Den här rosfilten är ifrån Primark i Barcelona. Och den här beige filten är ifrån IKEA. Sen vid fotändan av min säng så har jag en teckning som min stora syster har ritat och det är en häst. Sen bakom min säng så har jag min handväska, jag brukar alltid ställa den där. En påse från Lush för jag var där idag igen och köpte lite grejer. Och sen också en påse med kläder som ska ut till landet. Sen har jag min lilla Buddha som jag har alla mina smycken på och under honom så har jag en rosa askboxgrej som jag har alla mina gamla dagböcker i. Den är helt full för jag skriver dagbok varje kväll, så den är superhemlig, ingen får vinna, men Buddha vaktar den så det är lugnt. Sen har jag min lilla smyckesstation. På den här smyckeshållaren så har jag alla mina armband. Här under så har jag finare halsband. I den här så har jag alla mina ringar. Sen har jag en liten nalle här som sitter helt random med en väldigt gammal bild som jag ska byta ut för den är jättegammal. Här så har jag tre stycken hållare med örhängen. Den här lådgrejen är ifrån IKEA och den fick ersätta min Alex-byrå i mitt gamla rum. Så den är väldigt överblandad. I första lådan så har jag iPhone-skal, handväskenödvändighet. Jag har våtservetter, jag har mitt mini-emergency kit, miniräknare och sånt där. I den här så har jag mer iPhone-fodral och en liten handkräm. Här har jag alla mina skolgrejer, så jag har ett presentkort på Akademibokhandeln, min kalender och lite mer sånt. Här är mina doftljus och doftoljor, så allt som luktar gott har jag där. I den andra lådan så har jag mina pyjamasar. Och den tredje lådan har jag träningskläder. Sen så går vi vidare och kommer till mitt skrivbord. Ovanför mitt skrivbord så har jag två stycken tavlor som är ifrån IKEA där jag har satt in lite fina papper. Sen har jag också en instruktionsgrej till min dekonikofta om hur man kan ha på sig den på 12 olika sätt. Om ni vill så kan jag göra en tutorial och visa hur man kan ha en kofta på 12 olika sätt. Det här är alltså mitt skrivbord och på mitt skrivbord så har jag min sminkspegel Hello som har ljus omkring sig. Den är super super bra, jag älskar den. Jag har mina sminkborstar där, de flesta är på landen, allt smink som är i pennform. Så att läpppennor, ögonpennor, kajal och sånt där i den. Dataskärm med lite post-it-lappar på om grejer som jag ska komma ihåg. Bredvid det så har jag pennor och en tändare och bakom det har jag en liten spargris. Sen har jag världens bästa doftljus som är från Makeup Store och heter Holiday Luxury.
Det luktar så himla gott och jag önskar att jag kunde visa hur gott det luktar. I min skrivbordslåda är det tänkt att jag ska ha allt mitt smink. Det här är bara det sminket som jag har kvar här nu. Det mesta är på landet eftersom att jag bor här över sommaren. Och som ni ser så är det redan ganska fullt, så att jag vet inte riktigt hur jag ska göra med allt mitt smink. Jag kanske får ha framme lite i en necessär. Vi får se helt enkelt hur det blir, men inte att det är här jag ska ha allt mitt smink. Och sen efter mitt skrivbord så har jag en väldigt hög lampa från IKEA. Och sen är vi tillbaka till dörren igen. Så nu tänker jag visa vad ni har chansen att vinna i min giveaway. Okej, så det här är vad ni har chans att vinna i min giveaway. Jag kommer gå igenom alla de här sakerna steg för steg för att ni ska veta vad ni vinner, så att ni kan se om ni vill vara med och delta. Första grejen är en Smoky Eyeshadows Palette från H&M. Den här är, som ni ser, helt oöppnad och det är en av mina favoriter. Den har de klassiska smoky färgerna som svart och mörkbrun, men också lila och lite ljusare rosa som gör att det blir lite roligare och lite annorlunda helt enkelt. Du vinner också 3 stycken mininagellack ifrån Essie. Det är 3 stycken färger ur deras Summer 2013 Collection. Och det är Naughty Naughty Girl, Sunday Funday och Full Steam. Du vinner också 2 stycken lashprodukter. Båda de här två är med i min senaste lash haul, därför att jag köpte en till mig själv och en till er av båda de här grejerna. Den första grejen är Ocean Salt. Och också en stor Dream Cream pot. Och det här är alltså en hudlotion. Vi vinner också både tvål och body lotion i Dove's Cucumber Green Tea Scent. Det är en av mina favoritdofter och jag älskar den här. Den använder jag varje. Och den här luktar också super super fräsch och passar väldigt bra till sommaren. Du vinner också 3 stycken hårprodukter. Mitt favoritvärmeskydd, det är från Gotcha. Det här värmeskyddet är verkligen superbra och det är därför jag inkluderade det i min giveaway. Du vinner också en stor förpackning av Biosilk som är en Miracle Leave-In Conditioner som jag älskar och är inne på min andra flaska av nu. Och sist men inte minst så vinner du en hårspray ifrån Urban Fudge. Jag har inte provat den här själv, men alla reviews jag läst säger att den är super super bra och att den luktar jättegott. Och därför så inkluderade jag den här. För att få en chans att vinna allt det här så ska man följa mig på Vine om man har Vine. Jag heter Hanna Melander på Vine och kommer länka till min Vine i informationsfältet nedanför. Ni ska också prenumerera på den här kanalen, gilla den här videon, skriva en kommentar med de här produkterna ni är mest exalterade att prova och varför. Jag önskar er alla lycka till i min giveaway. Och jag hoppas att min roomtour var det ni önskade. Om ni har några andra videoförslag på vad jag kan göra för video får ni jättegärna skriva det i kommentarsfältet. Och annars så hörs vi i min nästa video. Hejdå!